Fråga nummer 52. Lös ekvationssystemet med valfri algebraisk metod. Det betyder att den metod som är enkelt för mig, jag väljer själv. Y lika med 3x minus 2 och y lika med x plus 3. Jag tittar på mina ekvationer och bestämmer mig för att ska jag ta bort y eller ska jag ta bort x. Någon av dem måste jag ta bort. Om jag bestämmer för att ta bort y, då tänker jag har y på vänster sida, jag har samma y på vänster sida. De är lika. När vänster är lika betyder om jag hade 2 y här, de är inte lika. Om jag hade minus y, de är inte lika. Men båda är ett y. Ett här. Så de är lika. När vänster är lika måste höger också vara lika. Betyder att jag kan skriva 3x minus 2 lika med x plus 3. Eftersom y var lika, då kan jag skriva så här. Och då får jag en ny ekvation som bara innehåller x. Och det går att lösa. Men om jag har en ekvation som innehåller x och y, går inte att lösa. Nu löser jag den här ekvationen genom att flytta på x till den här sidan och flytta på minus 2 till den här sidan. Så. Jag har plus x här, så jag adderar minus x på båda för att bli av med x här. Jag skriver likhetstecken i mitten och tittar jag här. Plus 3x minus 1x, svaret är 2 stycken x. Minus 2 är kvar, jag skriver igen. Plus x här minus x blev 0. Bara 3 är kvar. Plus 3, men jag behöver inte skriva plus, jag bara skriver 3. Nu gäller det att ta bort minus 2 bredvid x till andra sidan. Eftersom jag har minus 2, jag skriver plus 2 på båda sidor. Plus 2 här också. Vad jag gör på vänster måste jag göra på höger. Vänster, höger. Det ska vara samma. Annars blir det inte bra. Nu tittar jag på vänster. Minus 2 plus 2 lika med 0. Vad är kvar? Bara 2x är kvar. Höger sida 3 plus 2 lika med 5. Jättebra. Nu gäller det att dela båda sidor med 2 för att få x ensam på vänster. Eftersom 2 delar med 2 blir 1 och jag behöver inte skriva 1. Jag bara skriver x. 5 delar med 2 lika med 2,5 om man vill skriva som decimal. Annars kan man behålla det som det är, 5 delar på 2. Nu vet jag att x lika med 2,5. Jag måste veta hur mycket y. Jag tar antingen den första ekvationen eller den andra. Spelar absolut inte roll. Jag tar den första trots att den andra är lite enklare, men spelar inte roll.
Jag tar den första och skriver av samma sak. Y lika med 3x minus 2. Nu när jag vet att x är 2,5 så ersätter jag det här x med 2,5. Så jag skriver y lika med 3, men jag måste skriva gånger nu. Eftersom när det är ett tal och en bokstav behöver man inte skriva mellan dem gånger. Men när det är båda blir tal, man måste skriva. Då skriver jag 3 gånger x var 2,5. 3 gånger 2,5 minus 2. 3 gånger 2,5. 3 gånger 5, 15. 3 gånger 2, 6 och 1, 7. 7,5 minus 2. 7,5 minus 2 blir 5,5. Så y lika med 5,5 och x lika med 2,5. Svar x lika med 2,5. Y lika med 5,5. Nu har jag löst ekvation, systemets x och y. Nästa fråga, en ny video. Ha det så bra.